startlistan då med pole position Jesper Pellef. 2 Alexander Lund. 3 Timmy Persson. Och andra startled 4 Theo Borglund. 5 Jari Tovinen. 6 Joel Marklund. Och sen har vi tredje led med på 7:e ruta Niklas Krej. 8:e ruta Fredrik Eriksson. 9:e Joakim Linhart. 4:e startled 10:e position Anders Petro Lilja. 11 Jimmy Gelleråsen. 12 Nils Jademark. 5:e led 13:e ruta Gabriel Berntsson. 14:e ruta Rickard Svenberg. 15:e Jimmy Palander. 6:e startled 16:e ruta Anders Marsträff. 17 Mattias Wikberger. 18 Jonny Jakobsson. Och så har vi då 7:e sista led med 19:e Björn Svensson. 20 Sebastian Öbom. Och så avslutar vi fältet med Björn Trygg på en 21:a plats. Jag stod och pratade med Sebastian Öbom igår kväll. Han hade en krasch här på träning under veckan. Han var inte alls nöjd med. Han kände att han hade inte hittat hem efter den kraschen. Och det verkar inte som att han hittade någonting på kvalet. Så nu är det hög tid. Mm, och vi ser Björn Gustafsson, eller Björn Svensson, förlåt, nummer 44 längst ner till höger i bild är redo för det här racet också. Vi hade ju honom omkull under kvalet, men vi såg ju att han stod ju upp och allting verkade okej i alla fall. Så det är kul att se att han tar sig till start det här racet. Det verkar vara samtliga tar sig till start också. Härligt muller utanför. Vad tror vi då? Alltså det är ju två herrar som har ett hiskligt tempo när de väl sätter den sidan till. Jag tänker Alexander Lund och Jesper Pellef såklart. Sedan finns det ju utmanare som är där bakom och vill vara med och fightas i Theo Borglund, Jari Tovinen, Timmy Persson och Joel Marklund då. Sen har vi ju Joakim Lindhart, men först på en 9:e ruta. Det blir en bit upp. Det kommer vara lite trafik för honom. Det kan vara någonting som blir svårt. Sen får vi absolut inte räkna bort Fredrik Eriksson heller i Kawasaki Sverige som också kan köra väldigt fort med rusen. Helt klart. Ja. Niklas Krej, startruta 7. Hittar du någonting under kvalet slut? Liten outsider också, Niklas Krej. Se vad han kan göra. Warm-up-lappet som vi ser här då. Men tredje pallplats är helt öppen, känns det som. Ja, verkligen. Alla pallplatserna är helt öppna, men ja, man får väl tro Jesper och Alexander. När det kommer till race-tempo så tror jag att Pellef och Lund kommer att ha ett vassare tempo än övriga. Vad jag tror. Sen vet man aldrig riktigt, men de har visat det. De visade det förra året och de visade det i premiären i år i Anderstorp också, att de är ett strå vassare när hela distansen är genomförd då. Nu rullar de upp på startpositionerna. Vi ska få samtliga in här nu då för att kunna få en grön flagg och till möjlighet att släppa i väg gänget. Vi ser Jesper Pellef, polmannen, lite till höger där, nummer 1 på cykeln, en svart Honda 1000 med sitt rödblåa skinnställ. Alexander Lund lite mer i mitten då på en andra ruta, nummer 777. Där har vi grön flagg. Lampa ska släckas. Sen är det fullt ös som gäller. Där är starten. Hoppstart längre ner på Niklas Krej. Timmy Persson är snabbt iväg va, men det är Pellef som är först Pellef. I alla fall. Följt av Theo Borglund, tycker jag. 2. Visst är det så. Och så viker Joel Marklund in cykeln på en tredje plats. Och Lund 4 då. Men kanske får se sig passerad av Timmy Persson. Pellef tar starten i alla fall. Kommandot direkt. Och Lund, som vi vet, lite segare iväg brukar han vara i blocken. Upp i IS första gången. Pellef ner med foten i backen. Viker runt sin Honda, ner i svackan för att ge det där lilla extra knuffen ner här nu, upp ur gropen in i det här, den här hårnålen då. Borglund hakar på. Joel Marklund 3, Lund 4.
kommer vi ut på start och mål för första gången då i det här Superbike-racet. Med Pellief som för tempot. Ser ut som att Borglund faktiskt kan skugga rätt så bra. Fortfarande Marklund före Lund. Jag börjar bygga en liten lucka här. Nu måste Alex vara ifall han ska med. Ja, det är en liten bit upp i alla fall. Vill till att både Theo och Marklund kan skugga varandra så att det inte blir en stor lucka. Jag tycker att det ser ut som Pellief trycker på en aning här nu. Vi ska se vad första passering säger. Det är faktiskt så att Alexander Lund har ungefär en lika tid då i första sektorn som Pellief, så de åker jämfort nu. Theo Borglund trycker på med sin Suzuki, vill pricka den här utgången så gott han kan. Första passering säger vad? 1.05.3 för Pellief. Det är ju ett hiskeligt tempo han sätter upp här. Och vi har de fyra första på femmer då. Sen har vi Jari som är en liten lucka bakåt då på en femte plats. Vi ser att Fredrik Eriksson och Linhart försöker att klamra sig fast som 7-8. Så att Pellief som bestämmer tempot. Och det är faktiskt Theo Borglund som sätter den bästa sektor här nu och är ju förbi också. Jesper missar på bromsen in i hårnålen. Han gör det. Borglundet passar på direkt då. Prova lyckan längst fram. Och vips så har vi ju Marklund väldigt nära Pellief också då. Sen en liten lucka ändå till Alexander Lund. Ut på start och mål så är det Theo Borglund då, Suzuki Sweden som leder. Har han bestämt sig här nu? Ett tight racing här. Jari har inte riktigt musklerna att sätta till. Snabbast varv hittills vid passering Jesper Pellief, 1.05.3 alltså. Och det är bra tempo på de här fyra herrarna just nu. Timmy Persson har fått ge sig lite, ligger bakom Jari här. Och det är till och med en liten lucka mellan Jari och Timmy. Och så tycker jag att Borglund ser pigg ut faktiskt. Det är vad som händer på ser rakan. Ser ut som att Pellief kanske har lite problem inne i hornålen där när han blir passerad också. De följs åt väldigt tajt. Tror du Pellief avvaktar eller? Frågan är, är det så att Hondan inte riktigt gör som han säger kanske? Vi får se här nu när han kommer in i Eijes här, vad han kan, det ser ut som att Marklund har en bra fart bakom också. Senast passering så är det fortfarande fem tider som gäller för de här fyra. Vi ska se här nere i svackan nu in i hårnålen hur Pelliefs körning och Honda reagerar i det här. Ja, men där ser han ut att ta in lite tid i alla fall. Sen vill jag tycka kanske att Pellief går lite bredare just i partiet i kurvan i. Här ser vi dock att han är kloss i alla fall. Vi vet att Jesper har ju inte jättemycket tid på den här Honda-cykeln. Tight. Vem är det som prickar utgången bäst här nu? Ser ut som att Theo Borglund får med sig bra fart faktiskt. Förändrat hittills. Theo Borglund, Pellief, Marklund, Lund. In i S-et går de. 13 varv kvar att åka. Det är fortfarande Borglund som bestämmer farten här och det är ju inte mycket alls som skiljer dessa herrar åt just nu. Joel Marklund kliver ut lite varje gång i utgången på S. Tappar nog lite fart med det tycker jag för att bygga upp någonting upp i IS där.
Jesper går lite snålare och får med sig lite mer fart, ser det ut som. Det är de där små detaljerna som avgör. In i hårnålen då, hur sätter Pellef cykeln där? Det är fortsatt lite problem med hårnålen tycker jag ändå. Inte riktigt den där attacken i hårnålen från Jesper. Lite olika spår, någon hämtar höjd, någon går tajtare. Marklund kliver ut lite långt kan jag tycka där. Slipstreaming på Jesper, ska han våga på ett bromsförsök här på Theo? Nej. Viker in bakom. Frågan är om det är kontrollerad racing nu från bland annat Pellef, Marklund och Lund. De ligger bakom och bevakar. Fortfarande en 1.05.7 tider som gäller. Längre ner i fältet har Niklas Krej, vår rookie, fått se sig besegrad av vår andra rookie, Gabriel Berntsson, som körde rookie på Anderstorp. En fight i fighten. Jonny Jakobsson, 16, där vi minns BMW-föraren som gjorde en strålande insats på Anderstorp. Mer problem här, men som sagt, kör på sin reservcykel. Sebastian Öbom avrundar det här fältet då. På 21:a plats så hade ju lite problem som vi tidigare nämnde. Hitta lite höjd nu Pellef kanske då för att pricka lite hårdare utgång. Det jassar ordentligt för Marklund i utgången. Nu kommer de här fyra igen då, 11 varv kvar att åka. Ja, det studsade till ordentligt där för Marklund i utgången. Ja. Fortsatt jämnt tempo. Det har blivit 4,5 sekunder ner till Jari Tovinen på en femte plats. Och däremellan så har vi drygt 2 sekunder mellan Jari och Timmy. Så att det är lite distanser däremellan. Sen har vi en fight mellan Fredrik Eriksson och Joakim Linnart då, som ligger väldigt tight med varandra. Där det skiljer inte ens en halv sekund. Jag tycker att i AS och i utgången så är Theo ganska så pigg. Och jag tycker att Joel Marklund inte riktigt åker åtter runt Pellef, men nästintill faktiskt i hårnålen. Ja, han ser sugen ut på ett attackförsök, Marklund. Ja, han gör det, men det gäller inte med ursäkt för sig heller. Det gäller att attackera direkt. Ja. Jesper Pellef är inte en kille som ger en tum. Det är så. Här gäller det att inte be om ursäkt för sig när man ska göra en passering, utan det är ut med armbågen i princip. Jag tycker det är spännande att se Alexander Lund ligga där på en fjärde plats och bara bevaka. Och så blir det nästan lite kollision när jag säger så. Och Alex kliver ut, för det ser ut som att han touchar bakhjulet på Marklund. Och titta, det är ju genast en 10 meter. Se hur lång tid det tar in dem. För Alexander. När man nämner det så händer det. Gänget i hårnålen. Alexander Lund verkar att täppa till den här lilla luckan som uppstår i samband med sammanstötningen med Marklund då. Såg de touchar förmodligen inte varann, men det var inte långt ifrån i alla fall. Vad säger tiderna här nu då? Är lite lägre tempo, men vi har en cykel, vi har en krasch där också. Vem var det som gick av? Lite längre ner i fältet så har vi en krasch. Frågan är vem? Då får vi ett gäng lite längre ner med Niklas Krej då, följt av Jimmy Palander och Jimmy Gelleråsen, och så har vi då Jonny Jakobsson som avrundar den här lilla klungan här då. Frågan är vem det var som gick omkull där i hårnålen. Det är där man bör passa sig, och jag tror att det är Rickard Svenberg faktiskt. Jajamensan. Rickard Svenberg är det som fastnar i hårnålen.
Det är sex tider som man ligger och åker i täten just nu. Det är fortfarande Theo Borglund i ledningen då. Fortfarande oförändrat mellan dessa fyra. Kliver ifrån lite här. Niklas Kaj verkar ha missat och här får vi in den här klungan då, ledningsklungan med Theo Borglund fortsatt. Han presterar ju riktigt bra här nu, Theo. Ser lite gnister också från cykeln nu. Är långt, långt ner med cykel och kropp. Tycker faktiskt att de tre bakom Theo här åker ganska bekvämt ändå. Sen tror jag inte att det är någon semesteråkning på något sätt, men jag tror att det är ganska kontrollerat. Marklund gör en fruktansvärt bra insats så här långt också. Och vi ser Pellefs bakhjul jassar för fullt. Helt olika spår har de Marklund och Pellef. Jag tycker att i Ejes och i utgången så ligger Pellef väldigt snålt medan Marklund hämtar mycket höjd och ser så ut även i Hornålen då. Sju varv kvar. När ska attackerna läggas? Ja, och jag tycker faktiskt att är det någonstans Pellef torskar tid så är det nog i Ejes och Hornålen som jag nämnde förut. Det är där han är svag. Sen är han styrka utgången upp på depåkurvan och långa rakan. Och sen tycker jag att han har sett bra ut i S-et också. Och inbromsningen möjligtvis i IS kan han vara sen på. Theo verkar ganska jämn ändå sett över hela banan. Sen är ju frågan när det ska börja hända någonting för tiden får inte skena iväg här nu kan jag tycka för både Marklund och Lund om man vill göra någonting utav det här. Och det är frågan för Pellef när det kommer till tempot. Har han tempo för att gå förbi Theo eller inte? I så fall hade det varit hög tid att göra det nu då för att bygga upp en lucka då till Lund till exempel. Pellef behöver ju de här poängen för att knapra in i sammandraget då. Ja, han har ju mot förra varvet så har han ju kört 6 tiondelar bättre, men nu skruvar de upp tempot. Nu skruvar de upp tempot igen och då är det låga femmer som sätts. Och vi ser att Alexander Lund passerar teamkollegan. Han gör det och direkt är han tight på Pellef. Då inser han nog kanske att det kan vara läge att göra någonting nu för att Pellef kanske inte riktigt har det där tempot som krävs. Kan det vara så? Inget försök här i alla fall. Ren rutin från Lund. Ren rutin är det. Det känns som att han har en hel del mer tempo. Vi ser att han skuggar ju här ganska enkelt faktiskt. Han kanske känner att han har visat sina kort. Han vågar inte ligga först nu. Och sen är det så här att det tänjer sig lite mellan Borglund och Jesper också. Det är lite gummiband där och jag tror inte Alex vill släppa iväg Borglund allt för mycket om det är så att han har ett högre tempo att skruva upp. Fortfarande 1.05 tider som gäller. Och långt ut där missar Lund lite faktiskt. 4 varv kvar. Ja, det tog den kvar på femte. Timmy på sjätte, Fredrik som sjunde och Linhart åttonde då. Så har vi Nils Jadermark på nionde och sen Anders Petter och Lilja på en tionde placering just nu.
Men det är en lucka, tycker jag ändå, som är ganska stadig fram till Borglund. Och inbromsningen i hårnålen tycker jag faktiskt att Peljef inte riktigt kan bromsa så hårt som han säkert vill. Där förlorar han lite tid. Vi ser vad nära Lund är nu. Lund upp för en attack här. Nej, han går tillbaka. Jag tror att ska han göra på sig ett försök här Lund, så är det nog möjligtvis IS eller hårnålen som gäller. Utnyttja att Peljef inte är lika stark där. Och Theo matar på. Och på den senaste passeringen så sätter Lund och Marklund snabbaste tider här med en pytte marginal. Och uppe i så är det en lucka ändå. Det finns ingen chans för Lund att bromsa där på Jesper. Det är tre varv kvar. Och Borglund har en komfortabel lucka ändå. Och där har vi Lund förbi, va? Men han blir ganska bred. Och då är ju Peljef där igen direkt då. Och vips så får Joel Marklund lite kontakt igen. Och jag tror inte att Jesper Peljef har några muskler att svara upp på Borglund. Borglund har det här nu, som det verkar. Vad får vi för passering på Borglund? 1.05.4. Nu ökar Borglund tempot. Ja, medan Alexander Lund och Jesper krigar där nere så passar han på att sticka här. Han gör ju det nu. Vilket tempo han har, Borglund. Fantastiskt att se. Och nu kommer väl Lund att linea upp här. Men vi vet att ner här är Jesper rätt så snabb ändå. Luckan är för stor för att göra någonting i IS. Ja, visst är det så. Jag tror att ska han passa på med någonting så är det nog ändå in i hårnålen. Det gäller att pricka här då. Nej, det är, avståndet är för stort. Och så har vi en varvning som går lugnt till. Det är Björn Svensson som flyttar på sig. Oj, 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 oj. Nu börjar de ladda, känns det som. Vi är långt in i racet och då börjar snart däcken och Jevika snart med. Nu är han hungrig, Lund. Nu är han klass. Nej, han klarar inte att svara upp på raka. 1.05.7, 1.05.8, 1.05.7. Så ser det ut. Och där kommer han. Där är Lund. Alexander. Han missar, han får ta escapen. Där. Och där är han borta, Lund. Det där hämtar han inte tillbaka. Där är han borta. Det var viktiga poäng. Ja, vi har ju Lund förmodligen på en fjärdeplats ändå. Och jag tror att nu är det Borglund som kan surfa hem en seger. Det här hade vi faktiskt inte räknat med. Och vad kan Marklund göra på Peljef då? Nu är det fritt spår fram till Peljef. Det är en bit upp ändå. Det blir tufft att svara här. Ja, Lund fick ge sig där. Och vi har Lund på en fjärde plats vad jag kan se. Borglund viker in cykeln nu i depåkurvan och ut på startmål. Vilken körning. Vilken körning av honom. Han tar segern. Knyter näven. Peljef 2, Marklund 3. Och så ska vi få in Alexander Lund då. Där har vi honom över målflagg som 4. Och sen om en liten stund får vi Jari Tovinen här passerat. På en femte. Timmy Persson 6a. Linnart 7a. Ja, vilken... Vilken dag för Suzuki. Vilken dag för Suzuki. Det kommer drickas en del champagne där ikväll. Det tror jag. Vilken körning av Theo. Vilket tempo han hade. Från början till slut. Och jag är, hade vi aldrig trott. Jag är, nej, det här har vi inte, det här har vi inte förutsett överhuvudtaget. Och jag trodde att både Peljef och Lund skulle kunna svara upp på det här. Men det fanns ingenting att hämta där. Jag tror att Peljef slet mer än vad vi såg faktiskt i det här. Ja, han hittar inte alls. Han klarar inte. Svarar emot. Theo satte tempo. Och...
Alexander försökte ju också, men det gick inte. Vi ska ha samtliga över linjen och vi konstaterar att de som tyvärr inte korsar linjen är Fredrik Eriksson, Sebastian Öbom och Rickard Svenberg. Vi får in resultatlistan med Theo Borglund som vinnare. Andra plats Jesper Pellef. Och tredje Jon Marklund. Fjärde Alexander Lund. Femte Jari Tovinen. Sjätte Timmy Persson. Sjunde Joakim Linnart. Åtta Nils Jademark. Nio Anders Petter Lilja. Tio Gabriel Berntsson. 11 Jimmy Gelleråsen. 12 Johnny Jakobsson. 13 Jimmy Palander. 14 Anders Marsträff. 15 Mattias Wikberger. 16 Björn Trygg. 17 Björn Svensson. 18 Niklas Krej. Och sen har vi då vad jag tror är DNF på Fredrik Eriksson, Sebastian Öbom och Rickard Svenberg. Att man alltså inte tar sig i mål.